Visste ni att en röding plus en röding blir en lax? Jag ska överraska vinnarna som har uppgraderat sin lott med 10 lax i månaden i 5 år. Det blir dags att dela ut månadens plusvinst här i Sandviken. Like a fish on land. Ann-Marie, hallå! Får man komma in? Ja, varsågod. Här står jag med en liten laxbukett. Om jag lägger dem här i en ask, vad har jag då? 6 laxar i en laxask. Det är inte jätteenkelt. Nej, det är inte. 6 laxar i en laxask. Hur kom det sig att du gick med i Påskolotteriet? Att man hade möjlighet att vinna en slant och så sen att det gick mycket till välgörenhet, cancerfonden. Det behövs ju pengar. Ja. Och nu är det dags att dra guldkuvertet, eller hur? Som du har väntat och längtat. Oj. 10 000 kronor i månaden. Helt otroligt. I 5 år. Ja. Alltså 600 000 kronor. Eller 600 lax. Fantastiskt. Ja. Och nu förstår jag vad jag menar med laxar. Det var mycket pengar. Hallå. Undrar det någon som är sugen på lite extra lax? Ingen Maria. När ska du få? Tackar så mycket. Hur är läget? Jo, men det är väl bra. Jag är ute med mina fyra väninnor som jag har haft i 70 år nu. Har ni känt varandra i 70 år? I 70 år. Vi fyllde 78 i år, alla fyra. Det är äkta vänskap om något. Vad häftigt. Ja, det är häftigt. Kan du säga 6 laxar i en laxask? Ja, 6 laxar i en laxask. Perfekt. Kan du säga 20 laxar i en laxask? 20 laxar i en laxask. Det är väl ingen match för dig. Men ska vi ta och se efter hur mycket pengar det blir? Du har vunnit 10 000 kronor i månaden i 5 år. Alltså 600 lax. Herregud. Men du har ju uppgraderat 2 lotter. Jag vågar inte. 10 000 kronor i månaden i 5 år. Du har alltså vunnit 1,2 miljoner kronor. Jag är helt mållös. Sådär ja, det var allt på våra plusvinnare i Sandviken. Nu lämnar jag med varm hand tillbaka till dig, Rickard. Hej då!